Regeringen har bestämt att sälja Vattenfalls kol i Tyskland till en tjeckisk spekulant. Det tycker vi i Vänsterpartiet är ett riktigt dåligt beslut. Vi vet att det här företaget som köper kommer försöka gräva ut så mycket kol de kan, elda upp så mycket kol de kan. Det är precis det som klimatet inte tål. Det är ett beslut som drabbar klimatet, det drabbar våra barn, det drabbar våra barnbarn. Och vi i Vänsterpartiet, vi hade önskat att man tagit klimatansvar istället. Avvecklat kolet, byggt ut det förnybara. Vi kan bara beklaga att regeringen har gått så fel i den här frågan. Det enda som har varit positivt i hela den här affären runt Vattenfalls kol, det är det otroliga engagemang som har funnits från så många människor som har demonstrerat, som har skrivit, som har argumenterat för att sätta klimatet främst. Jag vill tacka alla er som har gjort det här arbetet. Och ni ska veta att även om det känns tungt idag när regeringen gör så fel, så är det inte förgäves. Nästa gång så vinner vi, därför att klimatet måste komma först.